Okej, du ska överraska de här smurf... Jag ska inte säga F-ordet. Igen! Kolla! Vänta, det är inte spriksen! Jag ser ingenting! Du är ju dum i skallen! Bitch! Bitch! Men du kan ju inte sikta! Men sköt jag han i foten? Vänta, den torsdag bort, jag ska... Hej, bra! Han hoppar ju ner! Klant! Här kommer jag! Oh, man, this is not a... Förlåt!
get you. TV-spel! Nu ska vi ha...
Ha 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 ha!